I used to be so happy, but without you here, I feel so alone. I want you as you left, but I can never seem to let you go. Cause once upon a time, you were my everything. It's clear to see the time hasn't changed a thing. It's buried deep inside me, but I feel there's something you should know. I will never forget you. You will always be by my side. From the day that I met you, I knew that I would love you to the day I die, to the day I die. Everything that we do and all, I knew I had something special with you. But sometimes just gotta know that these things fall through, and I'm still tired and I can't hide my connection with you. Feeling it, loving it, everything that we do and all along. Never forget you! Varsågod, juryn! Nadja, det här var en vinnarblick du hade, nummer ett. Oh. Vinnar, charm, karisma. Jag trodde du skulle komma av dig någonstans. Jag tänkte att hon kommer inte greja det. Men det var helt perfekt. Tack. Och gullig dans också, tycker jag. Nej, jag tyckte att det var snygg dans. Jag har suttit och längtat på att du ska fånga energin och känslan i låten. Och vad händer nu? Jag har aldrig sett dig ha så här kul med en låt på scenen, Nadja. Tack. Vad bra, snygg. Bra. Ja, jag tyckte dansen var häftig. Om jag ska... Nej, men så här, det som är jäkla spännande, din coolhetsfaktor, den liksom gick upp, den bara står på rött just nu. För någonstans så vet man att du kan sjunga de här klassiska grejerna, Beyoncé och alltihopa, men det här är ju en modern, alltså en modern låt i själva sångspråket. Och du sätter varenda stav så sätter det superbra och du skickar bollen i mål. Så, det var en lång mening. Det som är jättebra, din akilleshäl har ju varit ditt mellanregister ibland. Och du, nu tycker jag ditt mellanregister var jättebra, superfint. Jag var jätteimponerad av att du verkligen har jobbat på det. Tack. Superhyllningar. Ja,